Ja, jag vill först visa vår solidaritet från Libanon, från vår grupp i Libanon som är del av en internationell organisation som heter på arabiska Al-Lijna li-Umamit al-Ammal, kommitté för en arbetare international. Vår systerparti heter Rättvisepartiet Socialisterna. Jag vill bara säga att idag, just nu, så står det hundratals demonstranter utanför en byggnad för arabiska lig, jag vet inte vad det heter, i Libanon, i Beirut, och demonstrerar precis som det gör demonstranter i olika länder över hela världen mot israeliska regeringens politik som är brutalt, som är rasistiskt, som mördar barn, mördar oskyldiga människor och som verkligen utnyttjar situationen i Mellanöstern nu för att försöka attackera all sorts motstånd mot deras politik. Jag kan bara säga jättefort att det vi har sagt och det vi begär: stoppa det krig som israeliska regeringen, storföretagen och bosättarna bedriver mot Gaza. Vi begär ett omedelbart stopp för Israels blockad av Gaza. Dra bort de israeliska trupperna från de politiska områdena. Internationell solidaritet med palestiniernas kamp. Bygg en palestinsk massrörelse som kan säkra verkligt nationellt självbestämmande. Förkämpande och självständiga arbetarorganisationer över hela Mellanöstern, i Palestina, i Libanon, i Syrien, Egypten, även inne i Israel. För demokrati och socialism i Palestina och hela Mellanöstern. Internationell solidaritet och socialism över hela världen. Tack.